Nu är det fart, va? Ja. Hej alla, hejsan! Vi är tillbaka med en ny McBang-video. Vi är på Tofta camping. Och småbarnen vill inte vara med idag. För att lilleman är lite orolig för de här myrorna som är överallt. Mm. Och Andreas är inne i tältet och sitter med honom där och äter för att de inte klarar av det här med mina. Men Christian och jag är här och fixar det. Så det är vår första livesändning på Gotland. Och vi tänkte börja med... Vi ska se om ni ser McDonald's. Christian har en Big Mac bacon. Och jag har en Big Mac truffle, eller vad den heter. Och sen har vi såna här peppar. Perfekt. Och jag har en mic här, bara jag ska se om den funkar också. Jag ser hur bra den låter. Nu igen, kolla vad jag gör alltså. Jag tror nog ta den här och så här. Jag tappar den där. Sådär, oj, ni ser nästan. Förlåt, nu ska jag vara och knåla runt. Sådär. Så. Vi pratar inte så högt bara för att det finns så många andra. Deras tält bakom, de sitter där också. Våra tält där, och det kommer ni inte se sen. Där kan ni ut. Många år. Jag försöker inte stå till henne. Man har lite skor. Det är lite konstigt. Vad ska vi göra? Eller? Nej. Nej. Mm. Jag tror att jag inte menar hälsningar och eller gratulationer idag för att det var vår första video. Nej. Och jag vill del 2 kommer du inte att skydda honom sista gången. Vi ska bara. Och sen kommer du inte överleva sen. Gör en. Det får toppa. Och innan vi avslutar ska vi visa lite. Idag är vår första dag här. Vi åkte ju natt 1:15. Och Christian var inte så förtjust i att sitta på båten. Han kunde inte sova. 4 timmar. Eller hur? Och men jag somnade ju tidigt grann, men jag vaknade lika fort. Så där höll jag på hela vägen. Sen har jag... Sen har jag liksom... haft små stunder jag stod och till under dagen. Men jag tycker att dagen har ändå gått ganska fort. Och ibland sett, men... Det tog oss 3 timmar att få upp tält och grej. Tält och det här. De sitter nu. Varför ni inte gör några hälsningar och deklarationer idag är för att det är första dagen, vi är trötta och sen spelar in faktiskt från mobilen. Och jag behöver ju ha den för att kunna kolla vad ni har sagt.
Så jag lovar att jag lägger det nästa gång. I nästa video. Spela fortfarande musik. Ja. Då spelar jag fortfarande nu i stranden. Det här är faktiskt vår första mat idag. Eller hur? Vi har faktiskt bara ätit någon smörgås idag. Mm. Vi har inte ätit någon annat. Och klockan är 8:30 på kvällen. Mm. Jag hoppas att den här mycket funkar förresten. Vi testar utan att veta om det funkar. Men vi hoppas. Mm. Jag ska lyssna sen. Det är bra. Så vi inte spelat in någon vlogga heller för att det är första dagen. Jag tänkte jag skulle börja imorgon. Visa runt vårt hus, det vi har byggt upp. Allting runt om. Vi har folk runt omkring så man vill inte skrika heller. Men de här tycker jag var goda. De är lite annorlunda än vanliga. Jag vet inte om ni hör musiken i bakgrunden. Fast det var högre förut. Det här var faktiskt triffel onion. Tack för maten. Det känns lite halv seg. Det här är perfekt. Potatis. Men jag vill ändå ha landen i säkerhetsrum du tar här. Som inte jag. Men jag vill inte det längre. Oj, sorry. Kanske har du sett högt den där. Jag har ändå åkt runt lite idag för att handla lite mat och sånt. Så behöver man inte tänka på det varje dag. Jag har faktiskt en kyl man kan dela med andra. Om man skriver sitt namn på påsen och sånt så blir det bra. Stäng den. Stäng efter mig nu. Så att från och med morgon ska vi spela in vloggar. Nu får vi se vad det går. Men idag tar vi
har vi en sån här för att bara ta det lugnt. Vi behöver det eftersom att det är våra första dagar här på Gotland. Så i alla fall hoppas ni tycker vi är för tråkiga, men vi ber om ursäkt också för vi är trötta. Men det är ju så, vi har inte fått sova många timmar alls. Och jag känner till och med att jag börjar frysa. För att jag är trött. Så vi får väl se om jag kan ligga i tältet eller om jag får ligga i bilen. För jag, mitt lantarsle, glömde min sömnapnéapparat för att jag ska kunna sova. Så vi får se hur den här veckan kommer att sluta. Men hur som helst, jag vill hälsa till alla. Jag hoppas att alla mår bra. Vad heter det? Vi kommer ses snart igen. Vi kommer börja vlogga från imorgon. Och då kommer det läggas ut på onsdagar. Som vi har gjort annars. Men jag ville att vi skulle göra någonting idag. För vi måste ju få ut en mukbang idag och fri måndag. Så vi får hoppas att ni har lite tålamod med oss idag. För det har inte varit lätt alltså, att bygga det här tältet. Och det. Men som sagt, ni kommer få se allt. Men hur som helst. Vi... vad heter det? Jag hoppas att ni... kommenterar, ni tummen upp, ni, vad heter det, still, jag säger det trött. Prenumerera. Och just det, ni fortsätter prenumerera. Jag har sett att det är jättemycket och jag är så glad för det. Och jag fortsätter, hoppas att ni fortsätter, för jag tycker det här är kul och jag är glad att göra er glada. Om ni vill donera till min kanal så står donerings-swish-numret nedanför. Skulle vara jättesnällt. Desto mer stöd jag får, desto bättre blir det. Men i alla fall, jag älskar er som ni vet. Och vi ses i nästa video. Ni får ha det så bra. Hejdå. Hejdå.